Svenska politiker är verkligen en samling idioter. Idag har Moderaternas kommunikatör i digitala medier, Selmon Haffo, kallat socialförsäkringsminister Annika Strandhäll för hora i en direktsändning på YouTube. Personerna runt omkring honom skrattade dessutom lite trevande, som om det vore någon slags edgy skämt. Hur tusan kan man inte säga ifrån? Alltså oavsett om det finns en kamera där eller inte, hur tusan kan man inte säga ifrån? Komikern Kringlan, du vet han som ska yxmörda en kvinnlig recensent för att hon inte gillar hans dumma bok, har nyligen intervjuats i flera tidningar. Och så har vi Kaken, ni vet hon som tycker att polismorden i Alexander är en småsak eftersom poliser ändå är bastards. Hon har nyligen använts i reklam för Audi. Och det är kölvattnet på reaktionen från det här som Delmon Haffo tycker att det är lämpligt att göra sitt lilla tilltag. Och det är inte några få ruttna ägg. Eller så är det det, men att de råkade vara i samma rum just när det här kändes. Förr fanns politiker för folkets skull, för vår skull. De satt en eller två mandatperioder för att representera våra intressen. Idag är politiker ett karriärsval, man utnyttjar folkets mandat för att se om sitt eget hus och politiker byts alldeles för sällan. Jag vill inte ha någonting att göra med de som satt och flinade tillsammans med Delmon Haffo. Ni förtjänar inte att ha några förtroendeuppdrag och ni förtjänar inte att ha något jobb innan ni har lärt er hur man för sig i möblerade rum. Och snälla Audi, jag vill inte försöka bygga Delmon Haffos bil.